Hej, idag tänkte jag laga köttfärs med okra. Och jag vill gärna dela med mig den här recepten med er. Då har jag först tagit fram köttfärs, 1 kilo köttfärs. Till den har jag 500 gram okra som jag har skurit i små bitar. Man kan ju välja att göra små mindre bitar, fast då blir det väldigt blandat i köttfärsen. Då får man ingen smak av den. Så jag vill helst ha i den storleken. Sen har jag olja, 1,5 kopp. Lök har jag, 1 stor lök, fin skuren. Tomatpuré, 2 matskedar. Och så har jag ingefära och vitlök. Vitlöken har jag gjort en puré av. Och ingefären har jag skurit i små, långa, smala bitar. För det är också det att min familj tycker man om att äta i sådana små, stora bitar. Vitlök har jag då tagit 6 klyftor och gjort en puré av. Och ingefäran har jag tagit en liten bit, ungefär så här stor bit, och skurit i långa smala bitar. Man kan också använda puré av ingefäran också, precis som vitlöken, om man vill inte att det ska smaka när man äter maten. Sen har man gurkmeja här, 1/2 tesked. Och salt tar man ju efter smak, men jag har tagit 1,5 tesked. Och röd chili, 1 full tesked har jag tagit då. Beroende på hur starkt man vill ha det så kan man ju ha mindre också. Sen har jag korianderpulver som är 2 teskedar. Det, korianderpulver är ju för att få bort lukten av kötten. Så att ju mer man har desto bättre är det. Men för mycket ger en besk smak, så att man ska inte ha för mycket heller. Lagom är precis bra. Sen har vi garam masala, säger vi då. Det är malen garam masala, och då är det ju, som ni kanske redan vet, så har man ju flera olika kryddor. Det är en kryddblandning som tillsammans heter garam masala. Och jag har då valt, största delen är ju malen, för att ibland så tycker inte barnen om att ha de här stora bitarna i munnen. Men jag vill helst ha färdiga också, omalen. Alltså. Och då har man ju tagit klöver, några stycken, 5 till 6 stycken. Sen har jag svartpeppar. Och sen har jag svart kardemumma, 2 stycken räcker. Först så börjar vi med att sätta på spisen. Och när den blir varm så ska vi hälla i oljan. Då häller vi först i oljan. Den här rätten heter bhindi keema. Och den används, eller den görs i de flesta asiatiska länder. Indien, Pakistan, Bangladesh. Ja. Och den, det är en vanlig husmanskost som alla gör, brukar göra hemma också. Nu häller vi i löken. Oljan har blivit varm. Och så ska vi låta den vara. Löken ska då bli lite brun, så vi låter den stå en liten stund. Vi hade då 1,5 kopp olja där vi har lagt in 1 hel stor lök, finskuren. Och nu ska vi bara låta den bli brun. Om man skär i små tunna bitar så går det fortare, och då blir den mycket fortare brun. Vilket vi ska också ha den till. Men om man skär ganska tjocka bitar av löken, då tar det längre tid. Men det ska ju ta ungefär 5 till 10 minuter, så ska det vara klart. Så har man hög värme också. Det ska inte vara svagt på svagt värme. Man får röra om lite så att man inte, så att det inte blir brunt på ena sidan bara. Nu ser ni att löken börjar bli guldbrun. Och då kan vi lägga i ingefära och vitlöks- och ingefära purén och färdiga bitarna. Och så blandar man, och ingefära blir ganska snabbt brunt, eller om man rättare sagt säger att den klibbar fast i botten, så man får röra om ganska bra. Och då börjar allting bli brunt genast, så får man hälla i. Näst kommer då tomatpurén. 2 matskedar tomatpurén lägger vi in. Så.
Och så får man köra i den också lite grann i smeten innan man lägger alla kryddor. Och för att tomatpuréns lukt ska försvinna lite när man blandar det tillsammans med ingefära och vitlökspurén, så försvinner lukten av tomatpurén. Man kan också använda färska tomater. Nu ser man att oljan har kommit upp. Nu kan vi hälla i alla kryddor en efter en. Då tar vi först var i en full tesked röd chili. Så måste man röra om hela tiden. Så det inte. Så kan man värmen få låta bli lite svag. Sänk värmen. Och sen två teskedar. Två teskedar korianderpulver. Och det börjar lukta kryddor här nu. Det doftar jättegott. Och sen lägger vi till en full matsked garam masala. Så. Och nu doftar det jättegott. Blanda in alla kryddor. Och så lägger vi in de här. Stora kardemum, svart kardemum. Och hela cloves. Och svartpeppar. Nu är det dags att lägga i lite vatten. Så att man inte, så att det inte klibbar. Och så kan vi höja värmen. Så att det puttrar ordentligt. Och få med alla bitar som har hamnat uppåt nu. Så ser ni att löken kommer börja försvinna snart. Och det ser bara, och det smakar bara, eller det doftar bara en massa kryddor här. Och sist så lägger vi i gurkmejan som var halv tesked. Så. Och sen allra sist salt efter smak. Man kan börja med att salta lite lätt och sen så kan man ju lägga till det efteråt. Så. Så rör vi om. Och då är det ju så att man rör om så att man ser att oljan släpper. Och man behöver inte ha någon mer vatten. Egentligen ska man bara ha vatten till hands för att kryddorna inte ska klibbas fast på botten. Så om man ser att det inte händer något med kryddorna, om du har en nonstick kanske, så behöver du inte alls ha vatten. Men det är bra att förbereda sig för det. Nu har det gått ungefär 10 minuter. 5-10 minuter. När man ser att allting har blandats ihop väl så kan man lägga in köttfärsen. Då lägger vi in köttfärsen. Så. Och det var ju 1 kilo köttfärs. Och så ska vi bara blanda ihop det här. Ska blanda ihop det här på ett bra sätt. Och man behöver inte tillägga extra vatten för att köttfärsen släpper ganska mycket vatten ändå. Om man inte vill ha det som rinnande. Den här mängden av köttfärs och okra som jag har tagit nu är till 6 personer. Och vill man göra mindre och till färre personer så kan man ju bara ta hälften av recepten som jag har nämnt nu. Kan man ju ta 500 gram köttfärs och sen så tar man ju hälften av de här okran som jag nämnde. Så har vi blandat i alla kryddor har blandats i köttfärsen ordentligt nu. Och så kan man låta den under, vi täcker den. Vi tar locket på nu och låter den koka ett tag. Så täcker vi den ett tag och sänker värmen. Nu när vi har täckt den, satt på locket och så sänker vi värmen till medelvärme. Och sen så ska köttfärsen kokas själv, men du får gärna gå och komma fram då och då och titta så att den inte har fastnat vid botten. Köttfärsen ska ju ha 10 minuter på sig och bli till, väl tillagad. Sen kommer vi hälla i okran, så att köttfärsen ska bli klar på 10 minuter. Helt klart innan vi lägger i okran.
Som ni ser så har vi inte alls tillagt något extra vatten. Utan köttfärsen släpper ju vatten, och det var färsk köttfärs, det var inte ens fryst, så att det släpper ändå ganska mycket vatten. Och ser ni att hälften har ju redan börjat bli tillagad. Men vi rör om lite då och då. Ja, oljan börjar synas. Man kan ju ha mindre olja om man vill ha det också. Man behöver inte alls ha så mycket olja. Så ser ni att det börjar ta färg här nu. Köttfärsen börjar bli brun. Och man får gärna bryta sönder de här små klumparna som bildar. Köttfärsklumparna. Man gärna ta sönder lite. Om du också tycker om att laga mat och vill dela med dig dina recept, så får du gärna dela med dina recept på Desi Matälskares Facebook-page. Nu som ni ser så finns det bara olja här, som ni ser. Köttfärsen är helt brun och välstekt. Och nu ska jag hälla i min okra. Man får lägga mer eller mindre beroende på hur mycket man älskar okra. I min familj tycker man om okra, så att vi har lite mer än vanligt. Nu har jag hällt i okran, och så täcker jag bara den och har en väldigt låg svag värme tills okran har blivit mjuk. Och man behöver inte blanda så mycket, utan låt den bara vara där och sjuda. Sänk värmen ordentligt, antingen på 2:an eller 3:an. Sen behöver du inte göra mer, utan då efter 10 minuter ungefär så är okran helt mjuk, och så kan man servera den. Nu har det gått ungefär 10 minuter och okran är helt mjuk, ser man. Den börjar dela på sig. Om man rör lite här försiktigt så ser man. Så. Och då är den här färdig, den här rätten. Och den här serveras med naanbröd eller chapati, som jag också ska försöka visa er hur man kan laga hemma. Och som man äter med den här. Ofta det är godare med chapati tycker jag, men man får gärna äta det med ris om man vill. Här har jag min färdiga kima bhindi. Prova gärna och laga den här, och så får ni gärna kommentera vad ni tyckte. Fortsätt kolla på Desi Matälskare och dela gärna med vänner.